Plötsligt öppnade sig marken mitt i Guatemala City och minst tre personer samt flera byggnader och bilar slukades av ett 60 meter djupt hål. Hålet som mäter 20 meter i diameter har orsakats av att ett underjordiskt avloppssystem gått sönder och efter de senaste dagarnas kraftiga regnande gav marken vika. Räddningstjänsten tror att personerna som föll ner i hålet har sugits med i avloppsströmmen. Ett dån hörs nerifrån hålet och det ger också ifrån sig en kraftig stank. Enligt myndigheterna är marken extremt ostabil och runt 1000 invånare har fått evakueras från sina hem.